Vi kommer förlora. Nej. De har mycket snabbare linjer än oss, kolla. Käften. De är Windows på 100%. Det är de, kolla. Det är kört. Ja, det är... Du är på 100% för länge sedan. Vi kan... alltså... Nej. Detta kommer bli kul. Nej. Vi möter en Wayne och en Lesid. Vad är det först till? Först 2 kills, 200 minions och 2 torn. Då. Ja, alltså jag fattar inte vad det här går ut på. Döda måste... Du får inte dö, okej? Vad händer om jag dör? Alltså, de vinner om de får 2 kills, tror jag det är. Jaha. De vinner också om de får 200 minions. Så att säga, nej, där. Ja, man vinner om man får 2 kills. Om man får 2 kills, så vinner man. Om båda får 200... You win if your team stores a turret or collectively kills 100 minions. Så om vi tillsammans dödar 100 minions eftersom det är ett av deras torn, då vinner vi också. Ska jag köra support eller AD? Kör vad du vill. Slänger vi inte förlorar, okej? Let's go! Om vi förlorar då är allting ditt. Det är mitt filial. Köp också en trinket. Jag köpte en trinket. Säg inte att du köpte samma, eller hur? Vad gjorde vi? Oj. Man köper Ward. Nej. Säker? Ja då. Alltså det där är ju bara level 1. Ska vi farma? Ska vi sätta på ett farm? Ska vi sätta på... Jag vet inte varför jag köpte den här relic Vad sheep. var det Ignite? Vänta, just det, oj. Jag börjar. Vi har samma! Ja, för fan, patetiskt. Okej, ta det försiktigt nu då. Minions. Det är allting handlar nu om early. Ah! Fick den! Hello! Om du inte hade fått den där hade det varit kört. Bitch! Please. Woo! Vi är redan level 2, det är inte långt. Tänk till minion, vi glömmer minion! Det är kört. Ingen av oss är Ignite. Bra gjort. Great job. Ta den! Släpp den! Fetta! Då är det över. Inte han! Inte han! Inte... Nej, inte han! Ja. Du bara, jaha, inte han! Ja, jag hörde inte. Fast du skrek det 5 gånger. Nej. Ja, det bästa. Om jag får en kill nu, då. Det är allt eller inget, vet du. Fan, jag fick det. Ta det! Nej! Har du bergen? Nice. Tack, det är bra. Döda honom snabbt! Ja, vi vann. Boom! Vi vann. GG! Du som sa vi skulle förlora! Du som sa vi skulle förlora! Fresh Oriana äger! Vi kan bli legendarer. Ja, jag tror att jag vann Alessandra. Jag tror inte banna henne. Helvete. Ja. Jäklar, alltså jag tror vi inte skulle... De hade inte det, nej! Nej! Ja, det är kört nu. Det är kört.